Då så, är ni välkomna till det här seminariet om tillträdessystemet. Det var ett år sedan som jag fick i uppdrag att göra en utredning av tillträdessystemet. Och idag har vi lämnat över utredningen till ministern som såg glad och nöjd ut, kan jag rapportera. Så här ser utredningen ut. Med en bild från en av våra lärosäten, högskolan i Borås, som har den här statyn utanför sig. Den heter House of Knowledge. Och det tycker jag möjligtvis var en bra illustration till tillträdet. De kunskapshus som vi lärosäten alla är, och där vi då ska välja ut vilka av våra sökande som ska få tillträde. Vi tänker göra så här att jag presenterar utredningen i ungefär en halvtimme eller så. Och sen så ska det finnas utrymme för frågor från er som sitter här. Nu finns det ett antal personer som också sitter på andra håll och ser eftersom det livestreamas. Då är det svårare att få frågor, men någon fördel får man ha om man tagit sig hit. Och till slut så tänker vi ha en panel, och då tänker vi använda samma panel som vi hade i somras när vi hade ett seminarium på Almedalen, som nu ska få reda på vad de sa i Almedalen och få frågor kring om de tycker samma sak som de tyckte då. Så ungefär är uppläggningen på det här tillfället. Det uppdrag som vi fick av ministern var att göra en översyn av hela systemet för tillträde för den utbildning som påbörjas på grundnivå och som vänder sig till nybörjare. Och föreslå ett öppnare och enklare system. Och som ni också såg så finns de här nyckelorden också i rubriken på den utredning som vi nu har lämnat. Hur har vi då arbetat? Ja, vi har haft möten. Och sen har vi haft möten. Och sen har vi haft möten. Därför att ju längre man tränger in i den här frågan, ju mer komplicerad inser man att den är. Och ju mer beroende är man av kloka människor som har synpunkter, som kan ge infallsvinklar, som kan ge andra perspektiv på de här frågorna. Så en oerhört stor del av vårt arbete har handlat om att träffa personer, diskutera tillträdesfrågor, lyssna på vad de har att säga. Sen finns det naturligtvis ett skriftligt material som vi också har när det gäller rapporter, när det gäller tidigare utredningar, propositioner, vetenskapliga artiklar och så vidare. Och vi hade också en enkät ute till alla lärosäten i landet med frågor om tillträdet. Och vi har försökt göra en internationell utblick, både genom att läsa på om hur tillträde går till i andra länder, men också genom att besöka några av dem. Och så har vi haft konferenser och seminarier, till exempel nämnt vårt Almedalsseminarium som vi hade, och vi har deltagit i ett antal konferenser. Vi har använt sociala medier, vi har haft en Facebookgrupp som många har följt, och där vi också lagt ut frågor som har diskuterats under tiden, för även om vi har försökt träffa många människor så finns det många andra som också har intressanta synpunkter. Och vi har också använt till exempel Twitter för att lägga ut länkar om den debatt om tillträdesfrågor som pågår i andra länder. Och när man nu är klar efter ett år så måste man tacka alla som har bidragit. Och många av er sitter som har bidragit, finns här i lokalen, men naturligtvis oerhört många andra också. Några vill jag speciellt lyfta fram, alltså vår oerhört kloka expertgrupp som har varit med och haft synpunkter. Och dessutom har vi haft himla kul varje gång vi har träffats. Det har varit roliga möten, liksom spänstiga möten. Man träffar ju jättemånga myndigheter, men två av dem måste man nämna mer än andra, nämligen Skolverket och UHR. För er har vi besvärat gång på gång på gång med olika frågor, med nya infallsvinklar. Men om vi tänker så här, vad händer då? Och så där. Och sen naturligtvis de i andra länder som har tagit sig tid att svara på våra frågor, träffat oss och så vidare. Och speciellt
de från det danska utdanningsministeriet är några av er till och med här idag. Det är vi speciellt glada för att ni har kommit för att lyssna på vad det blev av den diskussion vi hade i september eller så. Några utgångspunkter som fanns i utredningen. Huvudvägen in ska vara gymnasieskolan även i fortsättningen. Men bestämmelserna ska skicka önskvärda signaler till gymnasieelever. Men det ska också finnas andra vägar in i högskolan. Det ska finnas flera vägar in. Och vi ska ha ett system som möjliggör ett livslångt lärande. Det var några av de utgångspunkter som slogs fast i våra direktiv. Vi ska ha ett system som är hållbart över rimlig tid. Sen kan man naturligtvis alltid diskutera hur lång är rimlig tid. Men det är i alla fall så att vi kan inte ändra tillträdessystem varje gång man gör förändringar i någon annan del av den omvärld som påverkar tillträdet. Ytterligare några vägledande principer är att bestämmelserna ska vara till för tillträdet. Vi ska inte lösa... Alltså, det uppstår andra problem i samhället. De får lösas där de uppstår, inte med hjälp av tillträdet. Enkelheten har varit en vägledande princip för oss, ska jag säga. Hela tiden har vi stått inför ett bekymmer, och det har vi rätt ofta gjort. Där man kan gå åt olika vägar, så har vi alltid funderat på vilken är den enklaste. Det är inte alltid så att vi har tagit den vägen, för ibland visar det sig att det enklaste kanske inte alltid är bäst, men vi har åtminstone hela tiden prövat det mot vad är enklast. Flera vägar, flera chanser, menar vi. Alltså det är rimligt att i princip alla sökande ska ha mer än en väg, en chans in på till högskolan. Och så ska det ge incitament för att tillträdesfrågorna ska bli strategiska lärosätesfrågor. Det är som så att när man frågar lärosäten i en enkät som vi har skickat ut, så säger alla lärosäten att tillträdesfrågor, det är inte alla men väldigt många, säger att tillträdesfrågor är strategiskt viktiga lärosätesfrågor. Det tror inte jag på, eftersom jag själv har suttit i tre lärosätesledningar i mitt liv och ingen av de tre har tillträdesfrågorna varit strategiskt viktiga frågor. Men nu blir det ändring, ska ni se. Vad är det nya med, jag tänkte vi fokuserar här eftersom vi har begränsad tid, till vad är det nya som vi föreslår i vårt betänkande? Ja, jag börjar inte som jag börjar presskonferens idag för journalisterna, nämligen att berätta vad som är skillnaden mellan behörighet och urval. Utan vi håller den distinktionen föråt. Men jag börjar ändå att ge de förslag till förändringar vi gör när det gäller behörighetsdelen. Och det första vi föreslår då som är en förändring, det är att den grundläggande behörigheten uttrycks i kompetenser. Inte som idag i gymnasiekurser, utan att vi försöker definiera vad är det för kompetenser vi letar efter när vi säger att en person har en grundläggande behörighet för högskolestudier. Och vi tror på goda grunder att det handlar till exempel om att du har en viss nivå i svenska och engelska. Du kan läsa och förstå komplicerade texter. Du kan själv formulera det på svenska och engelska. Men det handlar också om till exempel att du har en problemlösningsförmåga. Du har ett vetenskapligt förhållningssätt. Du har en möjlighet att värdera och ta ställning till fakta och så vidare. Om man gör detta, om man uttrycker den grundläggande behörigheten i kompetenser, då blir det också möjligt att göra det som är vårt nästa förslag, nämligen att införa ett nationellt behörighetsprov. För de sökande som inte har gymnasieexamen. Alltså det vill säga till exempel de som har avbrutit sina gymnasiestudier eller de som kommer från andra länder och inte har gymnasiebehörighet med sig. De menar vi ska kunna göra ett nationellt behörighetsprov för att visa att de har den grundläggande behörigheten. Idag sker ju det här ute på lärosätena. Nästan inga lärosäten, det vill säga inga lärosäten, vågar säga att den här studenten är grundläggande behörig, utan nästan alltid får man reda på att man är behörig för sökt utbildning.
Här skulle man faktiskt kunna få reda på att du har grundläggande behörighet. Du kan använda det här och söka till vilka utbildningar du vill i landet. Och det blir en tydlig ribba också. Inte minst tror jag när det gäller sökande med annat språk än svenska. Kring var ligger nivån? Hur duktig behöver jag vara i svenska för att kunna tillgodogöra mig en svensk högskoleutbildning? 24 år. Tror vi är en rimlig åldersgräns för att göra det här provet. Det ska naturligtvis inte vara så att vi lockar unga människor i Sverige att hoppa av gymnasiet för att istället pröva behörighetsprovet. Fortfarande möjlighet till reell kompetensbedömning. Det finns alltid unga människor som har en krokigare och krångligare och bökigare väg in i högskolan än vilken statlig utredning som helst kan föreställa sig. Och därför bör det finnas det här ventilen, säkerhetsventilen, att det finns möjlighet att validera till reell kompetens. Ytterligare förslag när det gäller behörighetsdelen. Vi föreslår att områdesbehörighet, dagens områdesbehörigheter avskaffas därför att de inte fungerar. Kan man krasst uttrycka det, visar också UHRs genomlysning av områdesbehörigheterna. Vi vill att UHR, i samverkan naturligtvis med lärosätena, ska föreskriva om behörighetskrav när det gäller yrkesprogram och program som leder till konstnärlig examen. Yrkesprogram därför att vi tycker det är rimligt att det är samma krav om man söker sjuksköterskeutbildning oavsett om man gör det i Luleå eller i Malmö. Eller om man söker förskollärare, läkare eller vad man söker. Konstnärlig examen därför att vi anser att det är rimligt att man kan med hjälp av arbetsprov. Man ska inte behöva söka om det utan man kan göra det. Alla andra utbildningar, de som inte leder till konstnärlig examen, de som inte leder till yrkesexamen, där kan lärosätena själva bestämma. Vi tror att det är lärosätena som själva bäst vet vilka som är de absolut nödvändiga kraven för att klara den utbildningen. Och vi ser också att allt fler lärosäten skapar nya utbildningar som är tvärvetenskapliga och som förmodligen kräver nya behörigheter för att svara upp mot vad det är man behöver. Samtidigt så ska jag säga att man får inte bestämma helt hejvilt utan man får bestämma enligt vissa ramar vi ändå i Sverige. Men vilka ramar det kan ni läsa i utredningen. När det gäller urval så har vi kvar betygsgrupp, högskolegrupp och lärosätenas egna beslutade urvalsgrunder. Men vi säger att man kan öppna upp för en mer flexibel platsfördelning. Idag är det minst en tredjedel, högst en tredjedel. Vi säger att flest ska tas in med hjälp av betyg. Den största gruppen ska vara betygsgruppen. Och vi säger också att högskoleprovsgruppen ska vara minst 15%, idag minst en tredjedel. Flera av er vet att det finns en kritik mot, många lärosäten riktar kritik mot att högskoleprovsgruppen är för stor. Kritiken handlar ofta om en av två saker. Dels naturvetenskapligt tekniska utbildningar som säger att prognosförmågan för högskoleprovet är så låg att det inte är rimligt att man ska behöva ta in en tredjedel med hjälp av högskoleprov. Inte minst brukar KTH och Chalmers göra sig till tals för den uppfattningen. Den andra kritiken handlar om utbildningar där det är ganska lätt att ta sig in och där också då ganska få väljer att ta ett högskoleprov. Lärarutbildningen är väl det allra bästa exemplet på det. Det är ganska få studenter som söker till lärarutbildningen som tar högskoleprov. Och genom att vi idag har ett krav på att en tredjedel ska tas in så måste man gå rätt långt ner i den här gruppen för att hitta den tredjedel som man ska ta in med hjälp av högskoleprov. Och det är då vi hamnar i de här lite märkliga diskussionerna. Det krävs bara 0,11 för att komma in på högskoleprovet. Och då vet ju vi alla det här med behörighet och urval, men det vet ju inte alla. Alla förstår ju inte det.
Största gruppen betyg, minst 15% med hjälp av högskoleprov. Det innebär att lärosätena, om de vill maxa, kan ta in 42% av sina studenter med hjälp av lokalt beslutade urvalsgrunder. Alltså en större del än vad det är idag, där det är en tredjedel. Ett större utrymme, och det har också lärosätena efterlyst. Om ni inte kommer fram till hur det blir 42%, så frågar er granne. Vi har kontrollräknat flera gånger. När det gäller urvalsgruppen betyg, så föreslår vi, till skillnad från idag med de olika kvoter som finns, att vi har två urvalsgrupper. En med, för de som har betyg, oavsett om det är svenskt betyg eller betyg från annat land. Och det vet ni att det gör UHR redan idag. En föredömlig bedömning av hur utländska betyg står sig jämfört med de svenska. Och en grupp för de som har omdöme. Vilka har då omdöme? Ja, folkhögskola har omdöme. De som har gått folkhögskola har ett omdöme. De har inget betyg. De har ett omdöme från 1-4. De som har gjort det behörighetsprov som jag tidigare talade om, som visar att de har en grundläggande behörighet. Vi menar att det är rimligt att de, om de har grundläggande behörighet, också kan få ett omdöme som de kan använda i urvalet. Och vi menar också att det är rimligt att de som valideras också ges ett omdöme. Inte bara få reda på ja eller nej, utan också få ett omdöme. Så de här tre lägger man i en grupp, och det är då, blir då omdömesgruppen. Förhoppningsvis blir den dessutom lite större, och vi slipper det här lite konstiga varianten som vi har idag, där folkhögskolegruppen ibland genererar noll platser. Och där de som hamnar på första reserv ligger lite kinkigt till, får man ändå säga. Va? Alltså, du ligger så bäst till för att få en plats som inte finns. Vidare när det gäller betygsurvalet, så föreslår jag att meritpoängen avskaffas. Utifrån det jag sa tidigare, problem ska lösas där de uppstår. Det är uppenbart ett problem idag i Sverige att vi inte har språkkunskaper mer än engelska. Många. Men det är ett problem som bör lösas på grundskola och gymnasieskola. Inte med hjälp av tillträde. Det finns massvis med goda beteenden som unga människor kan eller inte kan göra, som vi inte kan lösa med hjälp av tillträde. Möjligheten att i efterhand komplettera upp sitt betyg försvinner också, menar vi. Förutom de som inte är godkända. Alltså, om du har ett F ska du kunna komplettera upp det till ett E. Men inte att du bestämmer dig för att jag inte är nöjd med mitt C, jag vill ha ett A istället. Det handlar om enkelhet, handlar om möjlighet till breddad rekrytering. Det kostar pengar idag, det finns ingen möjlighet att få hjälp på komvux eller så. Du behöver någon som hjälper dig för att läsa upp det här betyget. Det är rimligtvis så att studenter från studievana hem har betydligt större möjligheter att göra det här än andra. Vad det gäller högskoleprovet, så föreslår vi en nedre åldersgräns på 19 år. Det är det som alla journalister varit som allra duktigast på att formulera rubriker på idag. Det är den nyhet som verkligen har trängt igenom. Vi tycker det är rimligt att högskoleprovet är en andra chans. Och vi tycker det är rimligt att den andra chansen kommer efter den första chansen. Det vill säga, den första chansen är gymnasieskolan. Och vi ska sända en signal att det är viktigt att jobba på i gymnasieskolan. Du ska kämpa på, du ska plugga och göra ditt allra bästa under tiden du går i gymnasiet. Om det inte lyckas, så finns det en andra chans, och det är högskoleprovet. Men den tar man efter man har prövat den första. 19 år innebär att du kan göra provet. Alltså 19 år, det år du fyller 19 år, innebär att man kan göra provet i trean på gymnasiet. Första gången. Vi vill begränsa
giltighetstiden till 3 år. Idag är det 5 år. Oerhört generöst kan man tycka. Och kanske är det till och med så att i vissa fall så är det så kanske det är så att de kunskaper man hade för 5 år sedan inte helt stämmer överens med de man har idag. Det är en lång sträcka. Man får skriva, vi föreslår att man under de här 3 åren får skriva provet 3 gånger. Du har 3 chanser på dig. Och det tror vi är rimligt. Du behöver ofta en första chans för att bekanta dig med hur provet fungerar. Och så, här. Och så har du 2 chanser ytterligare att få ett bra resultat. Och så föreslår vi att provdelarna kan viktas. Det finns ju idag en mer logisk del och en mer språklig del. Och vi menar att det är rimligt att man kan vikta det. Det vill säga, är det en naturvetenskaplig teknisk utbildning så kanske den logiska delen viktas tyngre. Är det en samhällsvetenskaplig humanistisk utbildning kanske är det rimligt att den språkliga delen viktas tyngre. Man får naturligtvis också göra det inom begränsade ramar och inte hejvilt. Men som sagt, det förstår ju ni. Detta har jag redan sagt eftersom jag hade dålig koll på i vilken ordning bilderna kommer. Det kommer de här 42% som ni vid det här laget har kontrollräknat naturligtvis. Det blir ett större utrymme för lokalt beslutade urvalsgrunder. Vi säger att det är rimligt att man också kan använda betyg och högskoleprov i lokalt beslutade urvalsgrunder. Idag är ju inte det möjligt. Det menar vi att det borde vara möjligt. Det skulle kunna vara möjligt att till exempel en civilingenjörsutbildning säger att vi tittar på, i den lokalt beslutade urvalsgruppen, så tittar vi på betygen och vi väger då betygen i matematik och fysik högre än andra betyg. För det tycker vi är det viktigaste för en civilingenjörsutbildning. Det kan också vara så att man bestämmer sig för att man har en intervju och högskoleprov och viktar dem 50-50 i urval. Alltså de här sammanvägningarna. Det här görs ju idag. Det finns ett antal olika exempel på program där man pratar väldigt, väldigt ofta om läkarutbildningen på KI och deras intervjuintag. Men det finns andra delar andra som gör saker ute i Sverige också. Kurser. Paradexemplet brukar ofta vara den juridiska översiktskursen i Lund där man sen tar in med till juridikprogrammet. Och det finns också samarbete mellan lärosäten för, till exempel arkitektprov och så vidare. Men vi skulle vilja få igång det här ännu mer. Att det görs ytterligare exempel ute i landet på lokalt beslutade urvalsgrunder. Tror att det här är ett sätt också att hitta mer motiverade studenter. För det tror vi är egentligen nyckelkompetensen för att lyckas väl. Alltså är du motiverad så lyckas du väl med dina studier. När det gäller studenter med utländska meriter så fanns det i direktiven en fråga om att titta på finns det anledning att införa särskilda bestämmelser? Nej, säger vi. Vi ser inte att det finns någon speciell anledning att införa särskilda bestämmelser för sökande med utländska meriter. Det system som vi föreslår, som vi uppfattar som relativt öppet, öppnar också upp för studenter med sökande med utländska meriter. Och vi har ju varit på goda grunder väldigt skeptiska i Sverige till att kvotera in folk på utbildningar. Det finns ett stort antal behörighetsgivande utbildningar som ges runt om i Sverige idag för sökande med utländska meriter. Där tror vi att det finns ett behov av att se över regelverket. Det handlar inte om tillträdet då, utan att ge dem behörighet. Och det ligger lite grann utanför vårt mandat, men vi tar ändå upp det. Så här ser förslaget ut i sin helhet. Jag säger inte mer om det. Eftersom det är en så klarläggande bild. Varför blir det här bättre för de sökande? Är ju en rimlig fråga att ställa sig. Om man ska ha ett tillträdessystem.
mer enhetliga bestämmelser. Tror vi är till nytta för de sökande. Ett enklare system, ett mer överskådligt system. Ni vet idag, har ni själva barn i den åldern, när de frågar hur räknar man meritpoängen? Även om man tycker att man är rätt duktig på det, så behöver man titta i anvisningarna. Mindre utrymme för det här att man ska göra taktiska val. Att man ska fundera på redan i gymnasiet, hur positionerar jag mig bäst för att ta mig in. Eller till och med idag är det faktiskt så att du redan på grundskolan måste veta. För redan på grundskolan måste du veta om du ska söka, om du ska läsa moderna språk för att få meritpoäng när du kommer till gymnasiet, för att kunna få högsta möjliga merit. Flera vägar in. Och det har varit en nyckel för oss, alltså att alla eller nästan alla bör ha flera vägar in. Det är inte så att du bara har en väg in och där tar det stopp. Möjligheten att få ett meritvärde i samband med behörighetsprovet är ju en sån sak. För det innebär att de här studenterna både kan söka med sitt meritvärde från behörighetsprovet och göra högskoleprovet, om de så önskar. Det vill säga att man skapar flera vägar in för i princip alla sökande. Och så minskar vi de inslagen som kostar pengar. Kompletteringen av betyg kostar pengar för en enskilde. Att göra högskoleprovet varje termin, år efter år efter år, kostar pengar för en enskilde. Och vi vet att allt det som kostar pengar bidrar negativt till en breddad rekrytering. Några konsekvenser. Kraven för att tillgodogöra sig högskoleutbildning förtydligas för de som inte har gymnasieskola. Flera vägar in, det har jag redan varit inne på. Förändringar i betygsurvalet bör kunna minska betygsstressen. Till exempel visade sig när vi tittar på det att det är ju oerhört få studenter som går ut med högsta betyg i allting direkt från gymnasiet. I våras var det 148 individer i Sverige som gick ut med A i allting. Och då vet vi att det krävs högsta betyg i väldigt många utbildningar. Men om man inte längre kan komplettera, så bör rimligtvis efterhand betygsvärdena sjunka. Och så får man en större ansvar på lärosätena. Man kan tänka sig att det blir konsekvenser för gymnasieskolan. Kanske är det så att färre elever väljer att läsa franska om man inte längre får meritpoäng för det. Vi vet inte riktigt vad som händer då. Är det så att man helt bestämmer sig för att inte läsa språk eller bestämmer sig för att läsa italienska idag, vilket nästan ingen elever gör, därför att man får inga meritpoäng om man läser italienska. Alltså, vi har ju fokuserat väldigt mycket på tre språk, tyska, franska, spanska. Tjejer lyckas bättre med betyg, killar lyckas bättre på högskoleprov. Oerhört snabbt uttryckt. Vi ökar vikten för betygen och minskar för högskoleprover. Det finns naturligtvis en risk där vi lag att den överrepresentation av flickor som vi har på högskolan idag ökar ytterligare. Att ställa i och för sig mot diskussionen om att den mest lämpliga ska komma in. Och viktade högskoleprov kan naturligtvis få konsekvenser. Ekonomiska konsekvenser, jättesvåra att beräkna. 51 miljoner säger vi. Man skulle kunna tro att det kan bli 52. Man vet inte riktigt. Men vi vet att det kommer att krävas förändringar vad det gäller nya. Och vi vet att det kommer att kosta pengar att ta fram ett högskole, det här behörighetsgivande provet. Det är liksom de två tunga delarna i vad som kommer att kosta pengar. 2022 tänker vi att det här ska vara klart, eller genomfört. Det handlar ju hela tiden om att de
studenter som har påbörjat en utbildning ska få möjligheten att genomföra den utbildningen med spelreglerna på plats. Ändrad giltighetstid för högskoleprovet, där föreslår vi att det bör gälla från och med våren 2019. Annars kommer det att dröja oerhört lång tid innan vi får den i ordning. Och så menar vi att vi behöver ha en gedigen försöksverksamhet med det här med behörighetsprov. Det här är en helt ny komponent som naturligtvis behöver jobbas med, finslipas, arbetas ytterligare med. Och det tänker vi att mellan 2017 och 2024. Och sen är det som så att när man börjar skruva i antagningssystemet så tyder allting på, för så har det alltid varit tidigare, att det kommer konsekvenser man inte riktigt hade förutsett, som inte riktigt var klara. Och därför menar vi att det är oerhört viktigt att man kontinuerligt utvärderar vilka effekter det här får. Så. Det gick precis på en halvtimme. Gud vad nöjd jag känner mig. Så. Frågor, funderingar eller hurrarop? Linnea ska springa med en mikrofon. Och nu gör hon det och så springer du dit först. Ja, vilket som. Ja, tack. Hörs jag. Carl Hellström från Saco studentråd. Jag är lite nyfiken på just det här med 15% som skulle vara högskoleprov, att det minskas till det. Jag blir nyfiken för att idag finns ju redan utbildningar som har väldigt högt intag på högskoleprovet. Behöver 1,9, 2,0 ibland för att komma in. Om man då sänker kvoten där, skulle inte det leda till att ja, det i princip bara behövs 2,0? Och då är det ett relevant sätt att ta in folk. Vad skiljer liksom någon som är 1,9 från 2,0 och så? Förstår du frågan? Ja. Ja. Och man kan naturligtvis alltid diskutera vad som skiljer 1,9 från 2,0, precis som man kan diskutera vad betygsurvalet, vad som skiljer 19,7 från 19,6. Men det är liksom lite grann the name of the game att du satte dig till och med. Ja. Så familjärt. Så, problemet är större när det gäller betygen. Alltså det är fler betyg där det krävs 22,5 än det krävs 2,0 på högskoleprovet. Vi säger att man ska minst ta in 15% med hjälp av högskoleprovet. Är det så att lärosätena själva ser att här är det en knivskarp konkurrens vad det gäller högskoleprov, här skulle vi vilja ta in fler, så har de all möjlighet i världen att göra det. Men vi vill heller inte att man ska tvinga på lärosätena att göra det utifrån de två argument som jag talade om. Det har en dålig prognosförmåga. Högskoleprovet har generellt en dålig prognosförmåga, men den är som allra sämst när det gäller naturvetenskap och teknik. Och den här olyckliga konsekvensen att måste man ta in en tredjedel, så i utbildningar där oerhört få tar högskoleprovet, så hamnar du i olyckliga konsekvenser. Ja, Per Lindström heter jag, från Umeå universitet. Det var jätteintressant att lyssna på det här. Jag lyssnade i december också när jag hade några frågor. Jag tänkte, hur mycket tänker ni är att högskolorna ska börja jobba med det här nu? För att om ni säger är att lärosätena ska skapa sina egna behörigheter till exempel, att man kan göra de här lokalt beslutade reglerna och de här omdömerna. Ser ni det som att de här kommer att se ut väldigt olika på alla ställen? Jag tar bara ett konkret exempel. I dagläget försöker vi liksom lita på varandra. Har någon gjort en behörighetsbedömning på ett lärosäte, så tar ju vi i allmänhet den. Så att säga, på andra. Det finns ju en SUS-överenskommelse om sådana där saker. Och sånt där. Så att det är min ena fråga. Liksom, hur mycket av det ni nu föreställer kommer börja jobba med på högskolan. Den andra saken är ett par saker som ni pratade om i december som jag inte riktigt ser här nu. Till exempel det här att man för meritpoängen skulle kunna, istället för att ha komplettering, så skulle man kunna stryka ett par betyg. Alltså som man valde själv. Liksom. Så det var något ni presenterade då. Och var den andra sista saken, det var något liknande.
Ja, det var ju det här också att ni pratade då också om möjligheten kanske att man skulle kunna göra sådana här områdesprov. Det är lite grann min första fråga. Om ni föreställer er att lärosätena snackar ihop sig om att göra något gemensamt sätt för att ta den här tredje vägen in. Mm. Jag börjar med den mittenfrågan, för den hänger inte ihop med de andra två. Vi hade rätt länge en tanke kring att man skulle kunna stryka två betyg, alltså de två sämsta betygen skulle man kunna stryka. Och resonemanget utifrån det var alla de här studenter som har valt att läsa språk där, bara därför att de fick meritpoäng, och så får de reda på nu då att det inte giltas längre. Ju mer vi diskuterade den frågan och ju mer vi problematiserade den frågan, ju mer insåg vi svårigheten i den frågan. Därför att om man börjar mixtra med, för det här handlar ju om svenska betyg, de som har svenska betyg. Hur gör man då med de som har utländska betyg? Alltså, det kan man inte säga att de kan stryka två betyg, därför att det ser ju så oerhört olika ut i olika länder. Och då skulle vi börja... Ju mer vi funderar på det, ju mer hamnar vi i att då hamnar vi i samma träsk igen som det här med meritpoängen. Att först så ger man meritpoäng och sen ger man kompensation till en massa grupper därför att man har gett meritpoäng. Samma sak här fast motsats alltså. Först tar vi bort från svenska och sen måste vi fundera på hur gör vi då med utländska sökande? Hur gör vi med sådana som har äldre gymnasiebetyg, alltså som inte har kursbetyg utan ämnesbetyg? Hur ska de kunna stryka och så vidare? Så vi, alltså, där bestämde vi oss för att det var en bra idé att fundera på, men det var ingen bra att gå fram med som ett förslag. Vi tror naturligtvis att det kommer att ske en samordning mellan lärosätena. Alltså allting tyder ju på att det finns en samordning mellan lärosätena kring behörighetskrav och så vidare. Men det bör också finnas möjligheter för lärosätena. Skapar ju också utbildningar som är helt unika, som bara finns på Umeå universitet eller Göteborgs universitet eller vad det kan tänkas vara. Och då bör det finnas utrymme för lärosätena att kunna skapa sin egen särskilda behörighet. Det innebär fortfarande, tycker jag, att vi ska vara generösa när det gäller till god. Alltså den andra frågan du talar om, det handlar ju om hur man ser på en bedömning som är gjort i en annan lärosäte. Och där har vi egentligen genom Bologna-processen förbundit oss till att vara generösa. Och jag uppfattar att vi är relativt generösa också, lärosätena. Och det är bara förutsättning att vi kommer att vara i fortsättningen också. Men områdesbehörigheterna fungerar inte så som de är idag. Det är ingen nationell, det finns ingen nationell enhetligt system. Aha, du har redan lämnat iväg någon, sitter med mikrofonen. Ja. Ja, men jag tyckte att svara på de två. Eller? Precis. Jag svarar på det jag vill svara. Jag tyckte jag svarade på båda. Ja, varför inte? Jo, just det. Områdesprovet tänker vi. Om det finns ett behov, för det finns lite olika. När man pratar med lärosätena finns det lite olika signaler kring om man vill eller inte vill ha områdesprov. Och då menar vi att då är det rimligt i så fall att det är en sak som lärosätena bestämmer tillsammans. Vill läkarutbildningarna i landet ha ett områdesprov för läkarutbildningen, så är det just en sån sak som man kan bestämma tillsammans och lägga inom ramen för lokalt beslutade urvalsgrunder i så fall om man bestämmer sig för det. Ja. Malin Pols, ordförande på Sakos studentråd. Tack och hurra, säger vi. Jättefina resultat tycker vi från vårt håll. Du tog upp den frågan som jag egentligen också hade lite grann. Hur ska man faktiskt få lärosätena att investera i de här lokala urvalssätt eller urvalsgruppssätt som man kan göra? Och också att det här, jag tycker det är spännande att den här frågan kommer upp just nu. Vi pratar ganska mycket om mismatch på arbetsmarknaden. Nu ska vi hålla oss till det här. Men vi kan inte prata om mismatch och svår problematik med matchning ut om vi inte pratar om matchning in i högskolan. Så allting hänger samman. Men som sagt, än en gång, mer praktiskt, hur ska vi få lärosäten att faktiskt anta den här utmaningen och bredda rekryteringen? Två försök till svar kring den frågan. Alltså när man pratar med lärosätena så säger de, en av de saker de säger, det är för få platser idag. Alltså genom att det bara är en tredjedel av platserna, det är liksom inte tillräckligt incitament för att göra något annat. Nu ökar vi. Nu får man en större möjlighet att ta in med hjälp. Det borde vara ett incitament för det. Sen som sagt så tror jag inte att det har varit en strategisk fråga på lärosätesnivå att diskutera tillträdesfrågor.
Av den enkla anledningen att det har inte funnits någon anledning. Det finns egentligen ingen anledning för lärosätena att strategiskt diskutera tillträdesfrågor därför att de är så reglerade. Men nu öppnar vi upp, alltså nu måste man diskutera hur tänker vi kring högskoleprovet, möjlighet kring viktning. Hur tänker vi kring att sätta behörigheter, för man måste ju sätta behörigheter för alla utbildningar som inte leder till yrkesexamen eller konstnärlig examen. Alltså på något sätt måste man ändå ta ställning till det. Och man måste, åtminstone tänker jag det, som just nu på ett stort universitet, man måste ju börja med en strategisk diskussion på universitetsledningsnivå för att sen föra ner den till fakultetsnivå, till institutionsnivå och så vidare. Och sen går den upp igen. Så det finns helt andra incitament och nästan en fullständig nödvändighet att diskutera de här frågorna på ett strategiskt plan. Och då kanske man också kommer in på frågor. Vill vi göra på något annat sätt på vårt lärosäte? Finns det andra sätt att ta in som vi skulle vilja pröva? Så förhoppningsvis, alltså, vi löser inte hela problemet, men det finns kanske möjligtvis något bättre förutsättningar. Per Bonner, Lärarförbundet. Jag ska fortsätta på eller ställa en fråga angående just det där när det gäller breddade rekryteringen och möjligheten för lärosäten att själva ta in på nya sätt. Det finns ju en farhåga, tycker jag, just när det gäller intervjuinstrumentet. Och jag för mig att man kan se lite av det när det gäller KI:s intagning, att när det gäller social snedrekrytering så finns det en risk att man bygger ett intervjusystem där man ska se, hur man nu ska uttrycka det, att lika söker lika. Har ni funderat i de banorna att det är liksom, om det blir någon slags social kompetens som man i praktiken, fast omedvetet kanske, eftersträvar, då blir det ju kanske inte en breddad rekrytering utan snarare motsatsen vid såna här intervjuer. Man ska säga angående KI:s urval att till skillnad från många andra sätt att ta in intervjuer så är KI lyckas relativt väl. Nu ska man säga att läkarutbildningen är ju inte den mest breddade rekryteringen av alla här i världen redan från början. Men det blir liksom inte sämre med hjälp av det. Men det är en av de frågor som lärosätena definitivt måste diskutera. För alla lärosäten säger sig idag bejaka tanken på breddad rekrytering. Man vill få in nya grupper. Allra, allra tydligast och allra, allra svårast tror jag de konstnärliga utbildningarna kommer att få det. De är oerhört intresserade och inser att det är liksom fullständigt livsnödvändigt för de konstnärliga utbildningarna att få in nya grupper, alltså att det inte är konstnärernas barn som går på konstnärliga utbildningar. Men de här arbetsproverna, sättet att göra det på, är naturligtvis inte direkt främjande för att någon kommer direkt utifrån och pröva. Så jag tror att detta är också en strategisk diskussion som måste föras på lärosätesnivå och som jag förutsätter varje klok regering kommer att ha tummen på lärosätena för att då och då diskutera med dem. Hur jobbar ni med breddad rekrytering? Hur ser ni till att de mål vi har satt upp, att ni når upp till dem eller åtminstone närmare er dem? Linda Irén från Sveriges universitets- och högskoleförbund. Jag skulle vilja höra lite mer om det nationella behörighetsprovet. Vad ni tänker kring det? Liksom vem som ska organisera det och hur det ska fungera? Ja, det är svaret på första frågan. Det är ju som alla andra svar. UHR. Alltså, så svarar man väl alltid i Sverige. Tanken är att UHR, vår tanke är att UHR administrerar provet. Provet behöver naturligtvis tas fram av provexperter. Och det, jag menar, det finns väl här och var, men det finns ju en viss koncentration av provexperter i Umeå och Göteborg. Så man kan tänka sig, åtminstone jag vore UHR, skulle nog ta kontakt med, för och det är också de vi har diskuterat med när vi har frågat vad går att göra och vad går inte att göra. Det finns internationella jämförelser. Inga som gör exakt samma prov som vi tänker, men vi vet till exempel att Österrike har behörighetsprov. De har fyra olika behörighetsprov för att komplicera det ytterligare. Men det finns internationella som man skulle kunna snegla på under tiden man arbetar fram det. Men sen föreslår vi också en ganska lång försöksverksamhet därför att vi inser komplexiteten i den frågan. Det är svårt att göra ett sånt här prov, men provexperterna vi pratar med säger att det är möjligt. Om vi kan definiera de kompetenser vi letar efter så kan de göra ett prov. Ja, Johan Linde, Lärarnas Riksförbund. Jag hade en fråga kring områdsbehörigheterna som ni vill avskaffa för
behålla dem för yrkesprogram och konstnärliga program. Kan du, och så säger ni att UHR då ska få föreskriva om de här områdesbehörigheterna. Kan du utveckla lite mer hur ni tänker er att det ska gå till och vad vi pratar om för nivåer? Hur mycket har ni gått in i den frågan? Alltså de finns ju redan. Egentligen är ju det snarare vad vi föreslår som är nyttigt att UHR inte föreskriver på de andra utbildningarna. För redan idag så är det så att UHR föreskriver områdesbehörigheterna. Och vi tänker väl att det sker ungefär så som på samma sätt. Förutom att det borde vara enklare för UHR att idag få en tydligare koppling till. Alltså idag är områdesbehörigheten är ju oerhört bred. De ska försöka fånga in väldigt många olika utbildningar. Men här kan man mer fokusera till vad är en rimlig särskilda behörighet för sjuksköterskeutbildningen. Och då bör man, tänker vi, i samråd med de lärosäten i landet som ger sjuksköterskeutbildningen kunna definiera vad är den särskilda behörigheten för det. Och sedan gå vidare och göra samma sak med förskollärarutbildningen och sen går man vidare till läkare. Alltså, i samråd bör man kunna definiera vilka kurser som krävs för att läsa de här. Nu har du två, nu får du välja igen. Tarmo Haavisto från Lunds universitet. Jag tänkte den här omdömesgruppen som verkar väldigt intressant. Men hur tänkte ni hindra där att man inte jämför äpple med päron? Om det blir en omdöme från olika håll. Det gör man, tror vi, genom att snegla på. Alltså det finns åtminstone beskrivet för folkhögskolan. Vad som krävs för, alltså det finns verbalt beskrivet vad som krävs för 1, 2, 3, 4 på högskolan. Alltså det rastret bör man kunna lägga på provet respektive validering. Så man inte, alltså vi tror det är möjligt utifrån att det finns en beskrivning att utgå från. Vad som krävs för att få en 4 från folkhögskolan till exempel. Man kan vara kritisk och säga att den inte är kristallklar. Å andra sidan så kan man på samma sätt avfärda all betygssättning i Sverige. Alltså bara betygskriterier är ju inte heller kristall. Det finns ju alltid ett tolkningsutrymme i att verbalt beskriva nivåer. Men det finns i alla fall en utgångspunkt som vi har tittat på som vi tycker borde kunna fungera. Anna Danielsson, Stockholms konstnärliga högskola. Jag vill bara försäkra mig att du fortfarande har en punkt där det står att urvalsprocessen till konstnärlig utbildning kan ske 100% med alternativt urval som vi pratade om i december. Ja, eller? Fast det är inte alternativt urval nu då, utan nu är det så att man får möjlighet att för konstnärliga utbildningar, det var det jag sa, yrkesutbildning och konstnärliga utbildningar, tanken är att det är därför att man ska kunna göra 100% arbetsprov för konst. Ni ska inte behöva söka om det, utan man ska kunna göra den typen av. Och jag hävdar fortfarande att jag tycker det är mycket bättre att vi tar in operasångare med arbetsprov än med högskoleprovsresultat. Hej, Mats Borg från KTH. Du säger att man får flera chanser och så vidare med det här högskoleprovet, men som begränsar ni det här till att man ska göra vid 19 år, och du säger att man först ska testa gymnasiet. Men som gymnasiet ser ut nu så vet jag att redan efter första året kan man veta att jag kommer inte kunna använda mina betyg för att komma in på den utbildningen. Så har man 2 års transportsträcka och sen får man börja jobba med högskoleprovet eller andra. Så jag funderar på, hur ser ni på det? Och dessutom 19 år. En del börjar gymnasiet redan när de är 15 år. Och de får då vänta ytterligare ett år till efter att de har tagit. Nej. Det har vi försäkrat oss om. Och det står också att man får göra PowerPoint-bilder är en sak och en utredning på många hundra sidor är en annan sak. Men det står i utredningen att alltså i princip är det som så att när du går i 3:an på gymnasiet, och det, i normalfallet är ju det år du fyller 19. Men de som har börjat tidigare menar vi att det är rimligt att de också kan göra högskoleprovet det år de går 3:an på gymnasiet. Så man kan vara 18 till exempel när man gör högskoleprovet första gången. Vi tror ju det här är liksom en slags logisk konsekvens, och där måste man se hur saker och ting faller ut, och därför behöver man hela tiden titta på det. Men om det förslag vi har får de konsekvenser som vi tror,
så innebär det att betygssnittet för att komma in bör sjunka på ett stort antal utbildningar. Och det bör inte vara så många som hamnar i det läget att man redan i ettan vet att man inte kommer in. Utan tvärtom menar vi att det bör finnas incitament att plugga på under hela gymnasietiden, att försöka under gymnasietiden. Och sen vill vi gärna koppla högskoleprovet mer till att du verkligen tänker söka. Alltså idag är ju det så att man tar högskoleprovet väldigt mycket för att se hur det går och för säkerhets skull och sådär. Alltså en tydligare koppling till att du verkligen söker. Och det sker ju också då med hjälp av att du gör det i samband med du gör det inte när du går i ettan på gymnasiet när du ändå inte ska söka. Men som sagt, det märker ni också på rubriken. Det är uppenbarligen den mest kontroversiella frågan av de vi lägger med 19-årsgränsen. Nu är klockan 20 över. Så jag har en fråga till. Hej, Fredrik Bondestam, nationella sekretariatet för genusforskning på Göteborgs universitet. Just det. Den förra utredningen, 2004, tre vägar till öppna högskolan. Där nämns ju jämställdhet fyra gånger i den utredningen. Man kan söka på Google och liksom skriva jämställdhet i pdf-en och så ser man att det står det fyra gånger. Det är samma sak i den här utredningen. Fyra gånger får jag läsa ordet jämställdhet i en hel utredning om tillträde till högskolan. Samtidigt så har vi könsbundna studieval som är väldigt starka och accentuerade just i Sverige och Norden jämfört med OECD. Vi har en könssegregerad arbetsmarknad som nästan är sämre än genomsnittet. Hur kommer de förslag som läggs i den här utredningen då på den typen av frågor? Ja, men det är ju sånt som en sån som jag går och tänker på. Gå över till ett kompetensbaserat system till exempel. Alla bedömningar av kompetens oavsett om det är rekrytering till anställningar eller om det är för validering eller för bedömning av meriter och liknande har ju en väldigt kraftig genusbias. Hur ska man komma åt den typen av frågor? Den enda reflektionen jag får här idag det är ju att det finns en hotfull aspekt i att fler kvinnor kanske tar plats på högskolan. Ja, men det är ju bara bra. Äntligen får vi liksom något genomslag för feministisk politik kan man ju hävda. Men alla andra effekter av förslagen, varför har ni inte gjort analyserna? Varför får jag inte veta vad effekterna kommer bli? Därför att det är inte uppdraget vi har fått skulle jag svara om jag svarar väldigt kortfattat. Alltså jag tror ju att sättet att komma vidare när det gäller de könsbundna valen till exempel är inte via tillträde. Det måste ske på andra sätt. Alltså, när vi kommer fram till det som är tillträde då ska den som är bäst lämpad få platsen. Dessförinnan bör det ske ett arbete. Men det sker inte med av tillträde. Det sker redan på förskola och sen på grundskola och sen på gymnasieskola kring hur bryter du de här könsmässiga valen. Där vi har lyckats åtminstone bättre att få kvinnor att välja tidigare mansdominerade yrken än tvärtom. Det är ju det som egentligen är det stora när man tittar på förskollärarutbildningen. Det är ju där vi har det riktigt stora problemet eller sjuksköterskeutbildningen och sådär. Men som sagt, jag tror inte att det är tillträdessystemet man ska titta på. Fredrik ser inte alls ut som han känner att det var en bra idé. Men jag har pratat med din chef om det. Eller före detta. Nej, men jag tror på fullt allvar. Just det här att lösa problem där de uppstår. Problemet uppstår inte i tillträde. Problemet uppstår långt, långt innan i hur vi arbetar med kön och förväntningar. Nu tänkte jag be... Ja, det finns två snabba frågor. Två snabba frågor. Det är bara ja eller nej nu som återstår. Ja. Eller inte snabb. Ja, men ta en. Eva Ekstedt, Salzman, Skolverket. En fundering när betyget när du slutar gymnasieskolan blir så oerhört betydelsefullt, för det är ju det pekar åt. Finns det risk för taktikval att man väljer bort naturvetenskapsprogrammet och teknikprogrammet och istället väljer yrkesprogram eller samhällsvetenskapliga programmet och kompletterar för behörighet på komvux där det räcker med E? Jag tänker på attraktiva utbildningar för läkare till exempel där vi vet att det är många ganska utmanande kurser. Och finns det då ett risk för att vi får generellt kompetenstapp om färre väljer de svårare gymnasieprogrammen?
fundering utifrån det här. Jag tror man ska vara öppen för att den möjligheten kan finnas, och det är en anledning varför man behöver kontinuerligt utvärdera. Alltså vilka val kommer unga människor att göra? De är ju alltid oerhört svåra att räkna ut i förväg. Man måste följa det här. Alltså det vore ju en olycka för Sverige som nation om vi får färre elever som läser naturvetenskapliga tekniska program på gymnasiet. Vi måste följa och se att vi inte får den utvecklingen. Ja. Ja, Lotta Ryberg, Chalmers. Du sa förut att man kunde komplettera om man hade ett FE-betyg till ett E. Betyder det att man inte får lov att komplettera till exempel från ett F till ett A? Precis. Okej. Okay. Och andra frågan. I gymnasieutredningen, alltså gymnasieskola för alla, så har de ju, skriver de väldigt positivt om det här. Man får välja bort betyg så som ni har föreslagit innan, som ni inte gör nu. Jag skulle bara vilja att den följs med då till gymnasieutredningen där man då föreslår att man ska göra ett estetiskt ämne obligatoriskt. Och hur man då kanske ska tänka ett varv till där. Och jag ska bara säga alltså att jag tänkte att du skulle fråga varför då, men det gjorde du inte. Alltså varför vi inte vill att man ska få, om du får räkna från F till A, det är att du ska inte locka folk att skita i. Nu går jag inte längre på den, det är bättre att få ett F och sen komplettera upp det i efterhand. Så det handlar om taktiserandet. Jag tror inte gymnasieutredningen har gjort samma djupa analys av vad som händer för tillträdesfrågor om man räknar bort två betyg som vi har gjort. Nu tänkte jag be vår Almedalspanel att komma fram. Och då var det fyra personer i den panelen när det begav sig. Och det är Sigbritt Karlsson. Är på ett annat seminarium och kommer med andan i halsen att dyka upp. Men jag tänkte jag börjar med att påminna er lite. Ni kan börja med att presentera förresten. Alla känner ju er inte lika väl som jag. Per Fagrell från Teknikföretagen. Samuel Engblom, samhällspolitisk chef på TCO. Caroline Sundberg, ordförande på Sveriges förenade studentkårer. Och då tänkte jag börja liksom lite grann försätta oss i Almedals mood. Jag funderade ett tag på att ta med kavajen, för det gjorde jag då. Ja. Men vad sa ni då? Per, du sa till exempel att det var viktigt att utredningen som bara hade nästan lossgjorts från kanten, det var viktigt att vi skulle gå takt med gymnasieutredningen. Du sa att du ville behålla meritpoängen. Du ansåg inte att arbetslivserfarenhet räcker för grundläggande behörighet, utan det behövs något ytterligare. Och sen på frågan om högskoleprovet skulle få en mer begränsad roll, så svarar du ja eller nej. Eller ja och nej, svarar du till och med på det. Ja. Tycker du att utredningen har svarat upp mot den här kluvna inställningen till högskoleprovet? Ja, vi bakifrån kan man säga det. Det är pinsamt att allt finns nedtecknat och man kommer när man stod där i Almedalen. Men högskoleprovet ja, därför att vad jag pratar om, både ja och nej, det var att kunna vikta delar av högskoleprovet. Och det är tillgodosett. Och det andra då att minska totala betydelsen. Så att totalt sett högskoleprovet bra förslag. Det är tillgodosett. Då backar vi bandet till den första grejen att nej, jag tycker inte att den här utredningen har... Jo, den har löst sitt uppdrag. Men det är bara en pusselbit i hela spelet så att säga. Och gymnasieutredningen, precis som vi hörde alldeles nyligen här om de förslagen, så går det inte i takt. Vi har även kvalitetssystem, vi har ett resurstilldelningssystem. Den här delen löser snyggt och prydligt antagning, men det löser inte en massa andra delar. Och det kan jag komma tillbaka till när jag pratar om meritpoängen. Där du sa att jag tyckte att det ska vara kvar. Ja, men det var ett men där också. Och det handlade bland annat det här att det är bara antagligen är en del av det hela. Meritpoängen löser ju försöker lösa ett beteendeproblem på gymnasiet. Och det kan vi se har i någon mening lyckats. Du har pratat väldigt mycket om moderna språk, men meritpoängen för matematik har ju, precis som det här sista kommentarerna från Skolverket. Alltså, risken är ju att ett sånt här nytt system minskar intresset för att läsa tuffare kurser på naturvetarprogrammet och tekniska programmet.
Vi såg för 10 år sedan när teknikdelegationen gjorde sin utredning att det var ungefär bara en tredjedel av dem som gick NV och teknikprogrammet som fick behörighet för att söka civilingenjörsutbildning. Idag är det 85-90%. Meritpoängen är säkert en del av det. Svaret på det. Så att det förändrar ett beteende, definitivt. Men jag förstår liksom ur antagning och tillträde, då förstår jag problematiken. Men det här är en pusselbit. Jag ställer en följdfråga till det innan jag, för sen tänker jag släppa in Caroline. Är det som så att vi i Sverige idag är för fokuserade på vad som exakt behövs för att ta sig in till högskolan, inte vad du sen behöver för att så väl som möjligt klara av? Alltså det här med kunskap för kunskapens skull istället för kunskap. Det är ingen idé med kunskap om jag inte får någon cred för det omedelbart i tillträdet. Vänd på det så här att gymnasieskolan har ju förändrats väldigt många gånger under årens lopp, men jag är inte så säker på att högskolan har förändrats så väldigt många gånger i det avseendet. Att man är, hur tar man emot olika kompetenser och möter dem och tar hand om de studenter som kommer in? Där finns det mer att utveckla, tror jag. Mm. Caroline, du sa i somras att högskoleprovets roll behöver ses över. Och så sa du att meritpoängen bör man ta bort och att man ska ha rimliga förväntningar vad tillträdesutredningen kan uträtta. Det var en av de mer sympatiska uttalandena, skulle jag vilja säga, på under Almedag. Och så sa du att det är viktigt att vi har ett system som främjar breddad rekrytering. Tycker du vi har kommit något steg närmare på vägen med det här förslaget? Men som sagt, vi vet ju inte konsekvenserna för oss det har implementerats, så det är först då vi vet vad som behöver förändras. Men reflektionen som har gjorts här i rummet tidigare också, som nämns här, det kan ju vara så att det blir fler kvinnor som blir rekryterade. Däremot så är det ju andra flera aspekter som också man kanske ska ta in och se över hur det kommer främja i utfall i det här nya systemet. Men vi har en förhoppning om att det kanske leder till en bredare rekrytering, den här förslaget som nu är framlagt. Vi sa just det här att man fick ha rimliga förväntningar, och vi höll ju med redan då att tillträdesutredningen kan inte lösa alla problem, och tillträdet till högre utbildning kan inte lösa gymnasieskolan eller grundskolans problem heller, utan de måste lösas på sitt ställe. Och därav kommer meritpoängen in från vår sida, att vi vill avskaffa den. Så vi välkomnar ju verkligen det här förslaget att meritpoängen tas bort. Det tycker vi är väldigt bra. Eftersom att då sa jag, och jag säger det än en gång, att det handlar ju om att de mest strategiska eleverna kanske blir antagna före de mest lämpade studenterna. Och det är min förhoppning om att det kanske blir en justering gällande den frågan, och de mest studiemotiverade också. Kul kan det tänkas bli i så fall i våra kurssalar. Det vi också pratade om då, det var att högskoleprovet ville vi se en begränsad roll av. Vi sa ingen åldersgräns då. Och det gör vi fortfarande inte. Vi är inte experter, studentorganisation som vi är, men vi kunde hålla med om att det bör vara en andra chans som kommer efter den första. En andra chans blir helt enkelt det här förslaget som nu ligger. Och det blir även en del i ett fortsatt arbete där man kanske ska kolla på högskoleprovets utveckling till att bli kanske lite mer modernt. Kanske se över hur man kan underröja det fusk som idag upptäcks. Och se till att det upptäcks fortsatt, men att man ännu mer kan underröja de typerna av hinder. Någonting som jag också pratade om, som jag inte fick här i min korta inledning, det var ju framförallt att det skulle ha flera vägar in också. Just det. Att man inte skulle diskvalificeras bara för att man gjorde kanske fel val på gymnasiet eller innan gymnasiet, eller man hoppade av gymnasiet, eller man valde att gå och arbeta och sen vilja komma tillbaka. Den hade vi inget klokt svar på. Hur exakt ska man kunna lösa den problematiken? Och då tänkte vi, den kan nog utredningen lösa. För det är tillträdesfråga, det är inte gymnasieskolan, det är inte grundskolan. Det är jättebra. Det här då med att titta på det här behörighetsprovet, det tycker vi är jättesmart idé. Himla klok idé. Däremot har vi en liten önskan. Gör det avgiftsfritt. Eftersom att det är tänkt att motsvara de behörigheter som du har med dig från gymnasieskolan. Och gymnasieskolan i Sverige idag, den är avgiftsfri. Så om de ska motsvara varandra, så gör den avgiftsfri, se till att det blir så bra prov som möjligt och kanske lär av högskoleprovet så att det inte går att fuska på det lika enkelt. Så det är väl de typerna saker som jag skulle vilja skicka med generellt från idag nu när vi sett hela förslaget. Jag tycker samtidigt att ni har tagit det här helhetsgreppet som efterfrågades. Ni har tittat på de områden där ni kunde göra justeringar och skriva på det system vi har idag. Vi tänkte att ni kanske kunde lägga fram något helt nytt, fantastiskt. Men det kostar i så fall otroligt mycket mer pengar. Och pengar är rätt känsligt, och hur mycket man får fördela om i en statsbudget är också än mer känsligt och knepigt och krångligt. Så inom ramarna för dagens system och de justeringarna gjort,
så ser det här väldigt bra ut. Så det var någonting som man kan förändra med tiden utifrån de förändringar som behövs göras. Såväl som det går inte att göra ett rättvist system för alla, men det går att göra det mindre orättvist. Det här systemet tror vi är mindre orättvist för dagens blivande studenter. Mm. Och man ska ju säga att det sker alltså att när du säger att man ska ha rimliga krav, så hade du har ju en företrädare som bloggat om att man ska ha orimliga krav på hur högt ställa förväntningar man ska ha på provet. Samuel, du sa på Almedalen nej till meritpoäng. Mm. Och så sa du nej till att minska högskoleprovets roll. Och så sa du nej till att lägga till fler krav än arbetslivserfarenhet för grundläggande behörighet. Finns det något du säger ja till i förslaget? Ja, alltså jag får väl säga att vi har ändå fått... En del av dem nej, kanske lite har vi fått gehör för, eller meritpoängen till exempel. När det gäller, kan jag säga så här, jag tycker att utredningen har ju lyckats väl med de här förutsatserna. Dels att förenkla och dels det här att det ska finnas flera vägar. Och då är det här behörighetsprovet är ju en ny väg in, helt klart. Sen tror jag vi kommer få titta närmare för den, för att säga, innebär det då att vi helt ska släppa tanken på att man ska ha någonting motsvarande gamla 25-4 eller någonting sånt. För det här är ju uppenbarligen en ny väg in som jag tycker är väldigt, väldigt lovande. Jag tycker också det är bra det här att man nu pratar om att man ska definiera behörighet i form av kompetenser istället för gymnasiekurser. För det tror jag kommer få påverkan på andra områden. När man har till exempel tittat nu på, man jobbar med snabbspåren för nyanlända, så var det en sak, oj, alltid definierat som gymnasiekurser och inte som kompetens. Jag tror det är bra, det finns väldigt goda tankar där. Sen så, och jag tycker att man lyckats med det här förutsättningen att förenkla för ungdomsstudenter, få bort taktiserande och sånt. Och jag tror att enklare system gynnar även yrkesverksamma som efter ett par år vill gå tillbaka. Det jag får högskolan uppfattas som mer tillgänglig. Däremot så tycker jag man kan fundera på en del av de här förslagen som kommer sen. Om vi tar högskoleprovet till exempel. Nu blir det då, som ni säger, gå ner på en väldigt liten andel. Och det ska ju vara den här, en annan väg in då. Och det är klart, om den blir allt för snäv så är det frågan om hur, då är det kanske bara en liten stig in. Och det där får man fundera på om det kan verkligen vara en sån liten andel. Jag är också skeptisk till förslaget att sätta den här åldersgränsen. Jag förstår hur man har tänkt. Men du sa själv att det var rimligt att man kunde fick ha en chans att bekanta sig med provet. Det här att man skulle kunna göra det flera gånger. Och då tänker jag att ska det fungera som en, som någon här publiken sa, att ska det fungera som en andra chans, då kanske man inte bara får ge det en gång. Alltså är du sjuk där, den där på det där provtillfället våren i trean på gymnasiet, ja, då har du försatt din chans. Det kan också vara så att när första gången du ställs inför ett sånt prov så är det en väldigt ny situation. Så jag tycker nog det är rimligt att man i alla fall ska även under gymnasietiden kunna göra det två gånger. Om vi ska liksom bara utöka det här något. Sen är det här med av lärosätet beslutad urvalsgrund som ju givetvis redan idag kan vara upp till en tredjedel. Men här skickas det då, skulle med de här förslagen skickas en ganska stark signal att man ska använda det mer. Jag tycker det kan ju vara intressant utifrån att just människor som kommer in i högskolan med kunskap som man har förvärvat till exempel i arbetslivet. Så det är, helt klart kan det vara ett sånt. Samtidigt så får man ju vara, precis som man lyfter, det finns ju en fara med den typen av, om vi säger att vi vill skapa ett enkelt system och så får lärosätena ett möjligheter att utveckla sina egna system, så det är klart att då kan vi så att säga, faktiskt bakvägen återinföra. Om det är en utbildning som är som finns på ett fåtal lärosäten som man hemskt gärna vill komma in på. Och så har de väldigt specifika krav för den utbildningen i det här alternativa urvalet. Då kan du ju faktiskt få en situation där man återigen börjar taktisera sina val och kanske vässa på sitt CV utanför studierna, så vi kan få den här amerikanska situationen att du ska ha en massa andra grejer, inte bara studier. Det tror jag var en väldigt olycklig utveckling. Att man är antagligen till högskolan i myndighetsutövning, och det är viktigt att det liksom är väldigt tydliga kriterier vad det är som lärosätena kan göra där. Så det tror jag att vi får borra mer i förslaget. Så att, som sagt, ja, det var mycket nej. Nu tror jag att, utan att föregripa någonting, jag tror att vårt remissvar kommer vara i många delar väldigt positivt. Men att det kommer finnas några sådana här salta inslag där vi då är mindre nöjda. Så jag tror att mycket måste man, det finns en hel del detaljer som man behöver borra i och fundera på konsekvenserna, och som många varit uppe på här. Vad ger det egentligen för incitament? För vi vill ju inte att, vi vill ju ha bort en del av det här taktiserandet, och vi vill att det ska vara enkelt och att man ska kunna veta. Och för en del av dem som ska in på högskolan
kan ju vara så att man måste, de ska börja sin kompletterande utbildning. Vi hade gymnasiekunskapslivsministern här som beskrev allt som regeringen gör på det området. Där öppnas den helt i nya vägar. Men då måste det finnas, du måste kunna veta när du börjar den resan vad det är som sen kan leda in dig på högskolan. Jag tänkte komma tillbaka sen till remissvar, men det är lite, vi har alla varit med och skrivit den typen av remissvar. Övergripande positivt, men ja. Och sen kommer. Nu Sigbritt, alltså det här är ju liksom den mer nerve-wracking delen av det hela, för du har inte varit med och lyssnat på förslaget, så du ska ju mer liksom freebase här nu, men du har läst en sammanfattning. Jag försöker påminna vad ni sa på Almedalen för att ställa er till svars för det. Då var du rektor för högskolan i Skövde. Nu är du rektor för KTH, men fortfarande rektor för ett lärosäte. Du betonade då, som jag uppfattar kraftigt, kunskaper. Vikten av kunskaper. Det är viktigt att sökande har rätt förkunskaper för den sökta utbildningen. Om meritpoängen ska vara kvar så måste den viktas mot sökt utbildning. Du tyckte att högskoleprovets roll kan minska. Jag har nu sagt att KTH brukar kanske ännu mer än Högskolan i Skövde driva den linjen. Men samtidigt så sa du att de sökande idag har nog minst lika goda kunskaper som tidigare generationer har haft, även om det kanske är delvis annat. Tycker du vi har fått ett kunskapsbaserat förslag? Motsvarar dina förväntningar på Ja, det låter sådana typisk akademiker, både och. Mer forskning krävs. Ja, kanske inte riktigt, men lite åt det hållet. Alltså, den svaga delen, och nu kommer jag precis från en debatt om validering av reell kunskap och reell kompetens, är, tycker jag, att vi ännu inte har någon modell som är riktigt rättssäker när det gäller valideringen. Så, och eftersom det öppnas upp för det, den grundläggande behörden kan också åstadkommas. Det var ju det jag sa i somras. Den diskussionen som alldeles nyss var handlade väldigt mycket om omställningar under livet. Och det tycker jag blir en annan diskussion. Men det handlar om att man ska få den grundläggande behörigheten genom något annat. Och därvid lag så, ja, både och står ju. Det ska vara möjligt både och. Och då är mitt frågetecken, hur ska den här andra delen göras? Den ser inte jag. Det svarar inte utredningen för, och det skulle den väl inte svara för heller, så vet jag. Men annars så tycker jag väl, det står ju om högskoleprovet och så 15% eller någonting sånt där. Och det är ju positivt att det ändå finns kvar. Jag har ju lutat mot att man möjligen skulle ha ta bort det som modell, men nu införs ju något annat. Ni har förslag på ett annat prov också. Ja, för behörighet. För behörighet, ja. Och det fanns lite om meritvärde. Så ja, övervägande positivt. Och jag har väl inte ändrat mina synpunkter sedan i somras när det gäller att betona kunskap. Det som jag är rädd för när vi pratar väldigt mycket om validering av kompetens. Och då säger inte jag att det inte är kunskap det man förvärvar genom kompetens. Men vi måste också slå vakt om att vi lever i ett kunskapssamhälle och att vi ändå vill uppmuntra människor att ta till sig kunskap genom, höll jag på att säga, det vanliga sättet, eller möjligen det flexibla lärandet som nu håller på att utvecklas väldigt starkt nationellt och internationellt. Jag tänkte vi går till det här med remissvaren, för det, alltså allting tyder på att det kommer. Vad kommer det att stå i teknikföretagens remissvar? Ja, alltså den här kom i morse och... Ja. Så det har ju gått en bra gångstund. Det kan jag ha en första synpunkt på hur mycket man kan skriva på ett års utredning. Utredningar förr var kortare, kan man väl säga. Vi är ju ett föredöme jämfört med gymnasieutredningen. Tack, jag vet. Tack. Jag ska gå hem till mina kollegor och säga tack vilken kort jag fick här. Nej, men det är klart att vi ska läsa noggrannare och se mer utifrån, mer än bara de här PowerPoint. Till exempel det här som 19 år eller gå i trean är ju en detalj som... Ja, som inte framgår av PowerPoint. Nej, så är det. Men det blir ju som flera här, bra men. I huvudsak bra. Och det är väl det som jag sa ursprungligen. Det här är en pusselbit. Det kan möjligtvis lösa det här enskilda om man upplever det som ett problem. Men det har ju använts för att lösa andra saker. Och hur behåller man de så här, beteendeförändringarna? Eller de beteendena? Det vill säga, som vi har sagt,
att det ska löna sig att plugga. Mm. Att det ska löna sig att vara flitig. Mm. Kort sagt. Det skulle vara intressant att bara testa de här idéerna som finns här på ett antal 18-19-åringar och testköra. Hur, för de ser ju direkt svagheterna. Så kan man säga. Ungefär som vi hörde från Skolverket. Hmm, då lönar det sig alltså inte att läsa NV-programmet. Vad får det för konsekvenser för hela? Det kommer inte vi kanske lösa i vårt remissvar. Men vi kanske kommer att upplysa er om att... Caroline, du bestämmer. Du liksom bara sätter någon på att skriva remissvaret och sedan så säger du ja till det. Liksom. Nej, Sebastian och jag, vi diskuterade faktiskt lite först. Aha, okay. Du är liksom inte det här bossiga bossen. Så här, handen på hjärtat, vi gör det tillsammans. Sebastian har ju lite skarpa ögon när det kommer till just att läsa remisser generellt. Till skillnad från mig som kanske mer ser de så här stora penseldragen och dit kan vi gå. Vet inte om man löser det, men det går jättebra. Ungefär som jag sa, ta ett helhetsgrepp, ni löser det. Så på samma sätt blir det där hemma vid på SFS kontor. Däremot, det som vi då har läst är utifrån det lilla som vi har fått, och sen så har vi också fått lite sneak peek från studentrepresentanten som satt i expertgruppen tillsammans med er, och liksom tänkt och reflekterat kring massa delar. Överlag är vi väldigt positiva. Men det är också så här, första läsningen, det ser ganska bra ut i relation till det vi efterfrågade i Almedalen och det som vi har tänkt kring tidigare innan utredningen tillsattes. Däremot finns det en sak som vi är så här, lite skeptiska till. Och det är just det med borttagandet av konkurrenskomplettering. Och den har vi diskuterat fram och tillbaka redan nu ifall vi skulle prata om det idag. Vi kan prata om det idag. Vi kan prata om det idag. För att på ett sätt så här, för att man kan tänka på många olika sätt just det här. Och någonting som den här utredningen har gjort är tydliggjort. Vad är urval? Vad är behörighet? Så, nu är det supertydligt för alla, tänker vi i alla fall. Och konkurrenskomplettering kan gå att säga utifrån vår då tanke och liksom tankesmedja där hemma vid blev att konkurrenskomplettering kan ju ses som någon form av att man har blandat ihop behörighet och urvalet igen. För du läser ju samma sak igen, du blir inte mer behörig för att du läser samma kurs igen som du är godkänd i. Det blir du inte. Du har ju fortfarande samma förkunskaper, du bara har bättre betyg för att kunna komma in på en utbildning. Och vi vill samtidigt ha tydligare, enklare och transparent och mer rättvist, alltså mindre orättvist system. Och då blir det en bra grej. Men samtidigt är det någonting som så här, det låter fel att ta bort konkurrenskomplettering. Även om det är en sammanblandning mellan urval och behörighet. Och här kan vi ha tolkat det fel. Så den får du jättegärna svara på innan vi då ska skriva vårt remissvar. Om det låter fel. Nej, om det faktiskt är så att det är en sammanblandning med konkurrenskomplettering. För att det blir ju att man gör sig behörighet två gånger fast det gör att det blir ett bättre urval. Ja, det gör ju det egentligen. Men ja. Alltså, det är kanske inte bevekelsegrunden i första hand för att ta bort det. Utan att anledningen till att ta bort det handlar väl väldigt mycket om hur man... Alltså vi pratar ju väldigt mycket om vem som ska få plats i högskolan. Väldigt lite om vem som slås ut. Mm. Alltså frågan är det rimligt att de som konkurrenskompletterar slår ut de som inte gör det? Mm. Vi vet att det kostar pengar idag att konkurrenskomplettera. Vi vet att du kan inte göra det på komvux. Alltså du behöver någon som coachar dig för att göra det. Det går alldeles på tvärs mot breddad rekrytering. Vill vi ha den situationen? Alltså det är nog det som är vår starkaste bevekelsegrund egentligen för att ta bort konkurrenskompletteringen. Och den har vi tänkt på. Så vi ska tänka lite till. Men överlag så är vi positiva. Men vi får läsa en gång till. Och sen utöver det så har det varit en väldigt bra process egentligen. Borde ni skriva liksom en till bilaga som handlar om hur ni har gått tillväga i sociala medier och bjudit in till dialog och liknande. För det var exemplariskt. Och där kan fler lära som är utredare. Tack så mycket. TSO, kan ni ytterligare lätt... Du har nästan berättat hur remissen ser ut, men det kanske finns ytterligare delar som vi inte... Jag ska backa ett steg. För det första som händer när man får en sån här utredning när den presenteras, det är ju att man tittar i det här... Det finns ju ett läge där man ringer departementet och säger det där behöver ni inte ens skicka på remiss. Men den tröskeln har ni passerat. Det här tycker jag ska skickas på remiss. Så att det är ju... Den anmärkningen finns ju. Sen så tror jag att vi kommer bedöma den när vi går ner i detaljerna faktiskt utifrån egentligen era egna utgångspunkter. Det här. Har ni lyckats skapa ett system som är enklare och mer förutsägbart och som innebär flera vägar, flera chanser? Som du själv uttryckte det här. Det är liksom det tror jag man kommer bedöma det utifrån. Och då, den här den första så väldigt snabba besiktningen säger väl att det har ni gjort på många områden. Lyckas med just de förutsättningarna. Gör det enklare och att det ska finnas fler vägar. Och öppnar upp en helt ny väg också egentligen genom det här. Men sen kan man ju då fundera, som jag sa, högskoleprovet, den detaljen där. Hur innebär det att man faktiskt snävar in en väg för mycket?
på två håll, dels genom att den minskar andel och dels genom att den har den här åldersgränsen. Man kan också fundera på det här med de lokala urvalen, vad det får för eller liksom, vad det får för effekter. Så vi kommer ju särskilt då kanske att titta på, förutom givetvis det allmänna, även titta på det här, vad händer om vi tar då personer som har varit ute på arbetsmarknaden några år, och vad betyder det här för deras möjligheter att, och det här handlar ju om att när du kommer in som nybörjare på högskolan egentligen, sen har vi ju ett annat stort arbete som handlar om folk som kommer tillbaka till högskolan som inte ligger i det här igen. Det tror jag är viktigt att säga också. Det kan vara så att vi säkert, sen kommer vi säkert göra medskick och säga att dessutom så borde man utreda de här sakerna. Man vill ju, när man ändå skriver någonting som man departementet läser, så tänker man, måste man skicka med lite fler saker sådär, på något smart sätt. Men som jag sa, övergripande positivt, men nog med en del salt också, så att det inte ska bli allt för sliskigt att äta. Men det är ju bra att vi har nått det här första steget, att det liksom är värt att nå upp till remiss, det här första blädder. Det är ungefär som när man själv sysslar med forskning, när man är referigranskare eller fakultetsopponent, det första man tittar på det är om man själv finns med i litteraturlistan. Ja. Alltså, gör man inte det så är det stor anledning att tro att man kommer att rejecta artikeln. Vad kommer KTH skriva i sitt remissvar? Jag tror att vi kommer skriva någonting om det här med kunskap, alltså kunskapens roll, och att den är väldigt viktig, och att vi har ett system som signalerar, att jag säga, citera någon gammal. Det går lika bra med selleri. Det måste ändå vara så att ett tillträdessystem signalerar att kunskapen är viktig. Så det tror jag vi kommer beskriva. Men i övrigt så som jag sa, positiv touch. Och jag tycker om att man skriver att man ska vara 19 eller bli 19 för högskoleprovet. För det betyder att under den tid man ändå går i gymnasiet så ägnar man sig åt kunskapsinhämtning, om jag kallar det för. Så det tycker jag är viktigt. Sen är det ju, jag tycker också att det är centralt att ett tillträde ändå talar om, eller åtminstone lägger upp vägen för den kunskap som man måste ha med sig in för att också genomföra sina studier. Så. Tack så mycket, kära panel. Slut på utredningen. Vi ska inte besvära er mer. Nu har vi använt er flera gånger. Men vi är klara med utredningen. Det börjar närma sig helg dessutom efterhand. Och vad passar bättre för en helg till en god bok och en bit choklad? Och den goda boken förstår ni redan. Vilken den är. Och chokladen är dessutom merci. Som tack, ja, tack för era insatser. Caroline. Tack så mycket. Då tänkte jag avsluta med att säga att nu vet vi fyra remissvar. Det finns anledning att tro att det kommer att komma in fler. Några av er har kanske dessutom sagt några saker som ni kommer att skriva i dem. Alltså, vi är ganska övertygade att det kommer att gå ut på remissrunda, ska jag säga. Vi lämnar det här nu, och det är med viss njutånger som man lämnar en utredning som man har hållit på med i ett år, där man har haft möjlighet att grotta ner sig i frågor som åtminstone för min del jag har varit besjälad av nästan hela mitt yrkesverksamma liv. Och där man just nu säger, som en av mina goda vänner, att det är den här veckan du pikar. Så nu på väg i nedförsbacken. Så tackar er alla för intresset, och så ser vi naturligtvis med spänning fram emot hur den här utredningen kommer att landa. Tack så mycket för idag.